Inte tycker de har något mycket att välja på här heller. Så jävla svårt lär det inte vara att bestämma sig vad man vill ha. Tycker de har mycket att välja på här, ja. Men snäll, det är inte längre kväll. Men det måste bli jävla svårt att kunna säga med morgonramsan rätt. Fan, jag tar inte där. Vad har du för det? Ja, vi har smörbakta havreflarn. Smörstekta stackars barn. Träkannebarn. Vad är det för jävla kafé? Hela dagen med Mats. Hela dagen är förstörd. Fan! Ja. Fan! Du luktar ju som en kanelbulle för fan hela tiden. Sen du kom hem från den där berghällslåten med stortissarna. Men jag var ju inte hos stortissarna. Berghällslåten då jag har nyss sagt. De där jävlarna tänkte på sig själv och skulle förlösa sig där på de där. Vad skulle det bli till hela kanalen eller där? Socker? Ja, 2 bitar. Har du råsocker? Nej, men vi på veckan här, vi har bitsocker.